vært først og fremst arbeid da, og ganske mye motstand, men hvis vi bare holdt på lenge nok, så strever og går jo noe fare med helse da. Så i stort sett har det jo gått bra da. Det har jo vært up and down der jo. Nu har vi ju det problemet just nu att nästan alla dina verk är utlånade till Henny Onsdag. Så vi har funnit fram ett litet maleri från tidigt 60-tal. Det är egentligen inga utfordringar i helt allt. Alltså. Det är bara att man har lyst att skapa ordna och kaos. Och det är det som är egentligen huvudutfordringen av grejer att få till det. Det viktigste ikke hva man gjør, men hvem man er, sier Picasso. Det tror jeg veldig sanne ord. Alt selvportrett. Det finnes det kake, og vi tenkte be deg skjære opp kaken åt oss. Ikke åt alle, men... Det är viktigt för museet och det är viktigt för konsten att någon tar den här rollen som ja, både målare och men också som orädd samfundsdebattant. Det är ju ödeläget i Trondheim, så hvis man är glad i byn så är det nog att ta för så här. Alltså. Väldigt, väldigt dåliga, väldigt dåliga politiker i Trondheim för tiden. Och en person som talar utifrån dannelse och som samtidigt kan skriva och vara en fantasieggande person, liksom fånga folks fantasi. Det är bara nedläggelse av tricken, för exempel. Finns det den enaste byn i världen som är så stupid att det nedlägger tricken? Alla andra byer bygger ut tricken. Trondheim nedlägger tricken, det fortäller allt. Jeg har møtt interessante folk, jeg har møtt Hanna Ryggen for eksempel, og det var jo helt et miljø, også i gamle dager, da Hanna gikk omkring i gatene, og det var ikke hver dag vi kunne gå omkring i gatene i Trondheim og møte et geni, men det gjorde jo et visst inntrykk. Og hvis hun da så likte jeg, så kunne jeg sikkert at du ble buden hjem til henne og fikk lov å pisse i stampen hennes. Det var jo det største her, og... Jeg husker jo en del ting fra miljøet her, altså, som var ganske morsomme. Den 23 mars så öppnar den här stora 90-årsutställningen som Henny Onsdag Kunstcenter i Oslo och vi har lagat tillsammans här på Trondheim Kunstmuseum. Så då är det öppning. Då räknar vi att det är lika mycket folk då. Och det är ju då en stor retrospektiv utställning som går igenom en drygt 70-årig karriär inom konsten. Rage, rage against the dying of the light. Och fortsätt med det länge. Varsågod. Ja, jag ska måla vidare. Inte blir 100.